Varmt välkomna till dagens spännande match. I den röda hörnan har vi motståndaren som är för mer skärmanvändande. I den blå hörnan har vi istället motståndaren som är för att begränsa skärmanvändande. För dagens kamp den handlar alltså om att ge sitt barn tid vid skärm eller inte. Som förälder kan det vara ganska svårt att veta vad som är det rätta beslutet. Vi kommer idag att framföra olika argument för att hjälpa er föräldrar att ta det beslutet som känns rätt för er. Så, hur kan man tänka kring skärm kontra resten av livet? Motståndare? Varsågoda! Barn och ungdomar använder sociala medier och skärmar som en naturlig del av deras liv. Skolungdomar spenderar över 4 timmar av sin fritid på skärm. Och det betyder att de missar andra viktiga aktiviteter, umgänge med familjen, sömn och fysisk aktivitet. TikTok, Instagram och Snapchat, de här apparna är superpopulära. Och barn och unga trivs på sociala medier och längtar efter att få hänga där. Och i vissa fall korrigerar sin ålder för att få tillgång till de här. Fler och fler ungdomar upplever att de är missnöjda med hur mycket tid de spenderar på nätet. Många barn och unga använder sociala medier och skärmar för att varva ner. Man lyssnar på favoritmusik och man delar sina upplevelser med kamrater. Forskning visar att skärmtid påverkar barn och ungdomar på biologisk plan genom att de får mindre dagsljus, sömn, fysisk aktivitet och rörelse. Många sociala ytor skapas online och det är där barn och unga möts. Och det är faktiskt så att det är många barn som har svårt för det sociala samspelet offline som klarar av det sociala samspelet online mycket bättre. Social samvaro är en viktig faktor för psykisk mående. Och det blir en annan kvalitet av social samvaro på nätet jämfört med i det verkliga livet. Efter en intensiv skoldag kan det vara vilsamt att varva ner med en skärm. Lyssna på musik, koppla av, välja själv vilka man umgås med. Skärmanvändande riskerar att skapa hjärntrötthet hos ungdomar då deras hjärnor inte får vila. Man blir bättre av det man övar på. Och dagens ungdomar som spelar, konsumerar TikTok och YouTube, de är mycket bättre på språk och prata engelska och möta varandra. Dagens ungdomar läser allt sämre och läsning är ett viktigt sätt att lära sig språket. Så, då är omgång 1 avslutad. Känner ni er klara med matchen? Nej. Nej, då går vi vidare till våra känslor och hur skärmen kan påverka dessa. Ni som har tonåringar där hemma, det är dags att spetsa öronen. Jag själv är spänd av förväntan att se vad våra motståndare kommer med för argument nu. Varsågoda! Det kan lätt uppstå missförstånd när barn och unga ska tolka känsla och uttryck via skärmen. Konflikter har lättare att uppstå och unga har svårare att navigera i hur de ska lösa konflikten. När man spelar online så lär man sig att tolka tonfall och nyanser. Då blir man bättre på att samarbeta i det verkliga livet. Mobbning på nätet stannar kvar på ett annat sätt och kan förfölja barnen lång tid efteråt. Mobbning på nätet har fler kontaktytor och det gör att fler kan delta i mobbningen. Skärm ger möjlighet till att kontrollera känsloyttringarna. Och man har också möjlighet att stänga av i slutet av dagen. Man behöver inte ta emot alla notiser. Människor är biologiskt programmerade att uppfatta lättare de negativa händelser. När barn och unga tolkar känslouttryck via nätet riskerar de att fokusera framförallt på det negativa som sägs eller skrivs. Så fungerar det både vid skärmen och i verkliga livet. De relationer vi skapar på nätet, de finns ju dessutom kvar oavsett om man flyttar eller byter skola. Även de digitala fienden följer med vid byte av skola eller flytt. Dessutom kan man inte bli av med digitala konflikterna så lätt. De sparas och kan dyka upp
både för en själv och för andra längre fram. Man kan välja vilken del av sin personlighet man vill visa upp på nätet. Det finns dessutom möjlighet till eftertanke innan man skriver eller säger något nytt. Det spelar ingen roll. Vi triggas i våra känslor oavsett om vi har skärm framför oss eller inte. Hur vi agerar hänger på gamla biologiska mekanismer. Känslosmitta har jättesnabb förlopp. Mycket hinner skrivas eller sägas i affekt, oavsett om det händer digitalt eller i det riktiga livet. Hur vilar du på bästa sätt? Jag vilar bäst där i aktiviteter som jag inte behöver använda hjärnan så mycket. Tror du på vinst i den här matchen? Oh ja, självklart. Hur vilar du på bästa sätt? Jag tycker det är fantastiskt att bara slösurfa lite på Instagram. Hur känns matchen hittills? Under kontroll. Mina argument är vattentäta. Ja, som ni förstår är den här matchen väldigt jämn och båda motståndarna tror på vinstmöjligheter. Personligen så känner jag mig lite förvirrad. Jag tycker att båda motståndarna har vettiga argument. Men vem av dem ska jag välja? Ja, jag tror att vi helt enkelt får lov att se hur de ser på psykisk hälsa kopplat till skärmen. Motståndare, varsågoda. Psykisk hälsa bland ungdomar ökar. Det finns samband mellan psykisk mående och användande av skärm. Ungdomar som mår psykiskt sämre tenderar att använda mer av skärmtid. Och det blir en negativ spiral. Forskningen visar att för lite skärmtid också är kopplat till ohälsa. Och barn som undantas från skärmar och sociala medier isoleras från sina kamrater. Barn med problematisk skolfrånvaro riskerar att befästa sin isolering hemma eftersom skärm erbjuder möjlighet till social samvaro utan att behöva vara i skolan. Det betyder att de med långvarig frånvaro från skolan av olika orsaker kan behålla sin relation till gruppen. Och de som är hemma på grund av sjukdom, de kan ju faktiskt få tillgång till distansundervisning och därigenom upprätthålla en känsla av sammanhang. Barn och ungdomar med begränsade intressen riskerar att begränsa sina intressen ännu mer genom att lägga dem uteslutande på skärm. Bredden av intressen och aktiviteter är en hälsofrämjande faktor som skyddar barn mot psykisk ohälsa. Det uppstår ett utanförskap i samband med skärmförbud. Och de barn som mår bäst är de barnen som använder skärmar i lagom mängd. För via digitala kanaler så kan man också göra planen för morgondagen. Man kan stämma träff för andra aktiviteter än bara skärmrelaterade saker. Samhörigheten som uppstår på nätet är kanske inte lika stark som i verkliga livet. Vad kan en hjälpande hand på nätet göra? Det finns ett stort skyddsnät för barn på nätet. Många barnorganisationer, till exempel BRIS, ungdomsmottagningar etc. har ju faktiskt anpassat sina mottagningar för att kunna möta barnen digitalt. Men du, kom igen nu. Nu fortsätter vi matchen. Det var skönt att bara fly undan en stund och få komma iväg en sväng. Men är det något som känns jobbigt för dig? Ibland så känns det som att det är skönare att gömma sig bakom skärmen och få formulera sig klart det man tänker och det man vill ha sagt innan man blir motsagd. Ja, men jag tänker att ibland så behöver vi faktiskt kliva utanför skärmen och göra annat i livet. Häng på så ser vi hur vi kan faktiskt använda oss av skärmen och föra in det i resten av livet. Nu har ni fått höra om olika argument för och emot skärmtid. Har det gjort er något klokare i ert val? Inte? Nej, jag misstänkte nästan det. Nu ska vi istället fokusera på hur man kan använda skärmen på ett konstruktivt sätt. Jag vill då här att mina två motståndare hjälps åt att förklara för er hur man kan använda sig av skärmen och inte tappa resten av livet. För er som föräldrar handlar denna match om att ge barnen och ungdomarna verktyg för att hantera och dra nytta av skärmanvändandet och undvika att hamna i negativa vanor. Som förälder handlar det om att själv ta en aktiv roll i att lära barnen att inte reagera på alla notiser och ringsignaler. Man behöver faktiskt inte göra det. Och det gör jag ju själv genom att vara en förebild och själv ignorera notiser och ringsignaler när barnen är med.
Man kan tänka sig att skärm är ett verktyg för att lära sig nya saker, både för en själv och ens egna barn. Det är viktigt att som förälder föra en dialog med barn, vad är relevant i deras ålder. För yngre barn finns det exempelvis många appar som hjälper barnen att lära sig läsa. Och för ungdomar finns det mycket kunskap som kan nås via skärmen. Som förälder är det därför viktigt att undersöka vilka positiva arenor finns för ens barn via skärmen. Ja, det är inte konstigt att vissa har för mycket skärmtid. Det finns så mycket som är intressant och så mycket kunskap som finns att nå via skärmen. Vi kan konstatera att skärmen är en del av både vårt och våra barns liv och att det finns för- och nackdelar med skärmtid. Men hur ska vi då förhålla oss till skärmen? Om jag förstår er rätt så blir skärmen dels negativ när den tar upp för mycket av vår tid, när den har ett negativt fokus eller när man som barn eller ungdom hamnar i passivitet. Kan vi då tänka att det finns olika typer av skärmtid? En aktiv roll via skärm innebär att man utvecklar nya färdigheter och får utlopp för sin kreativitet. Medan passiv slösurfande innebär att man kan hamna i negativ spiral. Det kan alltså vara bra att en som förälder dels begränsar den tid som barnen tillbringar via skärmen, dels guider dem i vad de ska använda sin skärmtid till. Som förälder handlar det om att ta en aktiv roll i barnens spelande på samma sätt som man gör när barnen håller på med aktiviteter utanför skärmen i det verkliga livet. För på så sätt så kan man ju som förälder också vara med och styra aktiviteten i en positiv riktning. Och som förälder ska man inte vara rädd för att testa på att spela tillsammans och utforska saker ihop. Så mycket annat handlar skärmtid om balans. Balans mellan sömn, fysisk aktivitet, social samvaro och skärmtid. Barnen och ungdomarna har svårt att hitta den balansen alldeles på egen hand. Som förälder bör man vara aktiv och hjälpa dem att hitta den. Det kan vara bra att hitta en tid på dagen som ska hållas helt och hållet skärmfri och varje dag. Genom att respektera den tiden visar föräldrar en god förebild för sina barn. Sammanfattningsvis kan ses att ett aktivt föräldraskap det är viktigt när det kommer till skärmtid. Var inte rädda för att vara delaktig i det som era barn ägnar sig åt. Ställ frågor och intressera er för det som är viktigt för dem. När det kommer till skärmtid är det också viktigt att vara en bra förebild. Se över dina egna vanor och fundera på hur du konkret kan visa dina barn hur man kan förhålla sig till skärmtid. Det är också viktigt som förälder att hjälpa barnen med balansen när det kommer till skärmtid. Skärmfria aktiviteter gemensamt i familjen kan vara ett sätt att göra det här på. Man kan till exempel planera in en gemensam aktivitet. Det blir också lättare för barnen att se varför man ska plocka bort skärmen. Som förälder kan du också undersöka, ja, men vad finns det för bra appar för mitt barn? Och introducera barnen till de apparna. Det är också viktigt som förälder att vara där ditt barn är. Om ditt barn till exempel spelar mycket kan det vara bra att vara delaktig och att ibland vara med och spela. På så sätt så visar du som förälder att du intresserar dig för dina barns intressen. Och det öppnar också upp till bra samtal mellan er. Är det så att ditt barn umgås mycket med vänner via appar? Ja, men ladda ner de här apparna och lär dig dem. På så sätt är det också lättare för dig som förälder att ställa frågor och kunna hjälpa till om det till exempel har skett missförstånd eller uppstått konflikter. Det är också viktigt att ni som familj funderar på vad är det som passar för just oss? Och ni väljer den väg som känns bäst för er. Avslutningsvis så vill jag skicka med er att våga vara delaktiga. Har ni varit delaktiga så har ni gjort halva jobbet som en aktiv förälder när det kommer till skärmtid. Tack för en bra match. Jag meddelar härmed att ni båda har bra poänger när det kommer till skärmtid.